Det här blir introt den här gången. Jag har smygstartat ganska rejält. Det här är en kopia som jag gjorde från min nya silikonform till Arapaima. Plastkopia som jag har spraymålat vit så att det blir lite glansigare. Jag har ritat så att jag vet var leran ska sluta så småningom. Och där silikonet ska börja när jag häller på den första halvan. Så nu sitter jag och bygger lite Lego här. Jag har ju fäst den i en platta här som ni ser. Och så har jag börjat sätta fast lite Lego. Det blir väl lite tydligare när jag väl sätter igång. Så kanske ni fattar bättre varför jag gör som jag gör. Ja, jag ska fortsätta bygga Lego. Nu börjar getingarna komma, säger jag. Jag vill inte att de bygger bo i min verkstad. De får bygga bo någon annanstans. Jag brukar bygga upp lite så här med Lego för att då går det inte åt lika mycket lera sen. Så det är egentligen bara därför. Det är inte så kul att titta på kanske. Biltemalera om det är någon som undrar. Det blir ett jävla legobygge av alltihopa. Men nu är det klart. Det finns ju ett par verktyg som är bra att ha när man håller på med det här. En sån här för att kunna liksom trycka leran mot mastern. När man har gjort det så behöver man göra kanten så fin som möjligt. Och då drar jag med en sån här. Sen behöver man ju ha lite fördjupningar så att formhalvorna passar ihop. Då tar jag bort lite lera med en borr och sen såna här. Så nu är det dags för silikon. Får vi hoppas att det är hyfsat tätt. Då ska vi se hur det ser ut. Det är en del Lego och plocka bort nu. Innan vi kommer ner till leran. Så, man kan ju bygga upp
kanterna av något annat. Men fördelen med Lego det är just att man kan plocka bort det. Men inte plocka bort allt. Så då kommer man liksom åt lite bättre när man nu ska göra rent mastern. För det kommer ju alltid lite lera i kanten där och sådär. Så jag kommer bara ta lite vanligt papper här nu och torka rent. Tops är bra också. Men som ni ser så fastnar det inte så mycket lera i själva silikonet. Och det beror lite på hur slät den här delen är av leran. Har man en lera och inte gör den slät utan den är full med gropar och skit, då kommer det fastna mer silikon på sen. Så att är man noga så blir det bra. Nu kommer vi till den tråkiga men jävligt viktiga delen. Och det är att lägga på vaselin. Så nu ska jag pensla. Kan vara lite svårt att se vart man har varit och inte varit någonstans. Så att man får försöka ha någon form av strategi. Jag tror att jag har lyckats smeta in överallt. Så nu ska jag bygga upp med Lego igen och sen hälla på nästa halva. Det här är den sidan som jag nyss hällde på. Men eftersom jag ska göra fler formar så tar jag bort den här sidan istället. Det spelar väl ingen roll egentligen, men nu gör jag så. Batteriet dog så jag fick byta, men ni har inte missat något. Måste vara lite försiktig eftersom jag ska göra fler former, så vill jag inte att mastern ska ramla ur. Det är ju alltid lite att klippa bort för att hällhålet ska bli perfekt. Så nu kommer jag pensla på vaselin igen på den här sidan. Bygga upp Lego. Hälla dit en halva till. Och så fortsätter jag så tills jag har så många former som jag vill. Men det behöver ni inte titta på. Så vi klipper. Färdig! Den andra formen blev faktiskt bättre än den första. Det var för att jag hade slarvat lite med vaselinet. Så att när jag skulle ta isär den där så blev skarven inte perfekt. Men jag tror det kommer funka bra ändå. Så nu har jag 2 formar. Och jag ska försöka gjuta några beten så jag kan lägga i webbshoppen. Så ni kan köpa några arapaimor. Vi får se hur många jag hinner få ihop. Det börjar bli lite brådis om jag ska få ut det här avsnittet på min födelsedag i tanken. Så när ni har tittat klart på det här avsnittet som alldeles strax är slut, så kan ni väl gå in på southstream.se och kolla i webbshoppen. Men som vanligt, stort tack för att ni har tittat. Och skitfiske på er om ni ska ut. Hepp då!